Det här är en fortsättning på endomembransystemet i cellen. Och jag ska prata lite om den andra varianten av endoplasmatiskt reticulum. SER, eller vi kallar det också endoplasmatiskt nätverk. Men ER är förkortningen på endoplasmatiskt reticulum. Och S-et, ja, det står för smooth. På svenska kanske vi skulle säga slätt. Det betyder alltså att det här är utan ribosomer. Ribosomerna är ju de här små enheterna som proteintillverkningen sker i. SER är ju då slätt. Det betyder att om vi tittar till exempel på en modell som den här, så kan vi se här att det här rough endoplasmic reticulum, alltså med såna här ribosomer på, har mer breda säckliknande strukturer, medan det här smooth har mer rörliknande strukturer. Efter produktionen av proteiner så kan de röra sig in i SER, och SER kan då till exempel modifiera vissa proteiner. SER har också andra funktioner, till exempel syntes av lipider till membran. Hela endomembransystemet är ju beroende av en stor mängd fosfolipider för att systemet ska hållas i trim. Och de måste ju produceras någonstans, vilket sker här. Så syntes av lipider, till exempel till membran. Ytterligare en viktig funktion för SER är att lagra kalciumjoner. Kalciumjoner är viktiga för cellen på olika sätt, men det är viktigt med halten, att den är olika vid olika tillfällen. Och därför så sker den här lagringen i SER. Regleringen sker också. Ytterligare en funktion som är extra viktig, till exempel leverceller, det är att oskadliggöra giftiga fettlösliga ämnen och göra dem vattenlösliga. Och det här med att oskadliggöra giftiga fettlösliga ämnen, det sker framförallt i levern, vilket gör att vi har extra mycket SER i leverceller. Om man tittar på elektronmikroskopbilder av SER och RER, så kan man också se den här skillnaden. Här har vi RER som har massa ribosomer och är mer avlånga, utsträckta. Medan SER saknar ribosomer och vi ser att det är såna här mer rörliknande strukturer. Elektronmikroskopbilderna här är ju av tvärsnitt av celler.
Nästa del av endomembransystemet är Golgi-apparaten. Så nu lämnar vi endoplasmatiskt retikulum och går vidare till nästa. Men vi är fortfarande i endomembransystemet. Det här är också en del av de här stora blåsaktiga strukturerna. Golgi-apparaten är döpt efter Camillo Golgi som var italienare och en av upptäckarna. Funktionen hos Golgi är att fånga upp blåsor från det endoplasmatiska retikulet på det som kallas cis-sidan. Sen mellanlagrar och processar Golgi-apparaten de här proteinerna. Och sen till slut så adresserar de och skickar vidare de här proteinerna. Jag ska visa, men jag skriver först. Så. Blåsor, alltså vesikler, som släpps från ER. Fångas upp på den så kallade cis-sidan. Cis betyder på samma sida och den sidan ska jag visa här. Här har vi då en modell där vi ser kärnan med kärnmembranet som ju är dubbelt membran. Vi har kärnporer och sen så sitter ju det yttre av kärnmembranet fast i det endoplasmatiska retikulet. Här har vi RER med ribosomer på och SER utan ribosomer. Här är en sån här bit av en blåsa, vi har lite genomskärning här. Ser vi att det finns proteiner i den här blåsan. Så den här blåsan har knoppats av från SER och sen så rör den sig till. Det här är Golgi-apparaten som består av flera så kallade cisterner, alltså flera membrandelar eller blåsor som delvis sitter ihop med varandra och delvis inte. När en sån här blåsa blir en del av cis-sidan, som är den sida som är mot insidan mot det endoplasmatiska retikulet, så kommer ju den här blåsan att bli större. Och sen så till slut så blir det en ganska stor blåsa, så kommer den att röra sig i den här riktningen så kommer det komma nya blåsor som bildar cis-sidan. Och på den här vägen så processas proteinerna. Och sen här på andra sidan, på trans-sidan, vi har cis och trans som motsatser till varandra. Där cis betyder då på samma sida och trans betyder på andra sidan. Nu är vi ju här på andra sidan. Här knoppas blåsorna av med proteiner i och det kan hända lite olika saker med dem där, men en variant är att de här proteinerna släpps ut genom exocytos. Så blåsorna fångas upp från ER på cis-sidan. I själva Golgi-apparaten så har vi en mellanlagring. Men också att de processas. Rätt så ofta så är det att det sätts dit kolhydrater. Om det ska vara kolhydrater på proteinerna så sätts de på i Golgi-apparaten. Slutligen så förses de på något sätt med någon sorts adressering. Det kan också vara en kolhydrat som adresserar. Men det kan också vara att blåsan får en adressering. Adresserar och skickar vidare. Från transsidan.
till exempel nästa typ av del av endomembransystemet. Det kan vara till lysosomer till exempel. Vi kommer till det. Eller ytorcellen. Genom exocytos till exempel. Jag tänkte prata lite grann om de här proteinerna. Nu har jag liksom tagit upp hur det rör sig, hur proteinerna rör sig. Men jag tänkte ta den här som exempel. Här har vi insulin. Insulin tillverkas precis som alla proteiner genom att det finns en gen i DNA-molekylen inuti kärnan. Det bildas en mRNA-molekyl som är en avskrift genom transkription. Den här mRNA-molekylen rör sig ut till en ribosom på det endoplasmatiska nätverket. Där sker translationen, alltså informationen i mRNA-molekylen översätts till ett protein. Det här proteinet kallas för proinsulin. Pro betyder före. Proinsulinet rör sig vidare via blåsor till Golgi-apparaten. Och sen så småningom, det här är ju insulinproducerande celler som jag pratar om här, så skickas insulinet ut genom cellmembranet. Och här är lite beskrivning av det, men jag tänkte inte fokusera på det, utan jag tänkte visa lite ytterligare. Det är nämligen så att före proinsulinet så har man upptäckt att det fanns ytterligare en så kallad förvariant av insulin. Och hur gör man då? Om man redan har använt förleden pro, som betyder före. Ja, då använder man förleden pre, som också betyder före. Så pre-proinsulin är alltså före förinsulinet. Och här har vi en modell av hur den här insulinmolekylen ser ut. Det är alltså den här aminosyra sekvensen som vi har i den här långa kedjan. Och här är den då indelad i flera kedjor för att visa de här kedjornas funktioner. Den första delen, den blå, är en signalsekvens som betyder att det här proteinet ska in i det endoplasmatiska nätverket. Det som händer då är att när den här delen börjar produceras så kommer ribosomen att förstå den här signalen och binda in till RER då för att proteinet ska komma in i endoplasmatiska nätverket. Den biten klipps av när det har kommit in i det endoplasmatiska nätverket. Så det kan man ju säga, då är vi här. Men sen så kommer det att klippas till ytterligare. Den här C-kedjan kommer att klippas bort. Och det kommer att bildas bindningar här mellan B och A-kedjan. Det här är starka kovalenta bindningar. Och här bildas också en bindning. Det här är bara en modell så man ser inte att det här egentligen är ihopveckat. Och sen när C-kedjan klipps bort, ja då har vi ju B-kedjan och A-kedjan som finns kvar och de sitter väl ihop med varandra och allt är såklart ihoprullat så som insulin ska se ut. Och då har vi det färdiga insulinet som sen kan lämna cellen. Så här är det med många proteiner, att från början så har de en viss förmodell, en del klipps bort, kanske i flera steg. För att vi ska få det slutgiltiga proteinet som har sin rätta funktion. Och insulins funktion är ju såklart att se till så att socker kommer in i cellerna när blodsockret blir högt. Det kommer vi till senare under kursen. Så jag tänkte ta en liten parentes här med transport av enzymer. Inte enzymer, proteiner tänkte jag mer allmänt. Här har vi då tre huvudsakliga vägar. Antingen så går de
direkt efter att de har producerats i ribosomen till kärnan genom porer. Kärnporerna alltså. Och det här rör sig då om proteiner som har någon funktion inuti cellen, inuti cellkärnan. Det kan vara transkriptionsfaktorer, proteiner som sköter transkriptionen till exempel, eller replikationen, eller något annat viktigt inuti kärnan. Den andra varianten är att proteinet går direkt till någon organell med hjälp av ett transportprotein. Alltså man kan säga att båda de här fallen så tar sig proteinet direkt till sin funktion. Och sen så har vi då den här tredje. Det var den som jag pratade om här alldeles nyss. Det vill säga via det endoplasmatiska nätverket i vesikler. Alltså blåsor. Jag använder de här orden lite, det ena och lite det andra. Men det är viktigt att ni kan det. Vesikel betyder blåsa. Och som jag förklarade här med insulin. Här finns då en signalsekvens. Och det är en aminosyrasekvens som gör att ribosomen binder till en receptor på RER och sen gör att proteinet kommer in i det endoplasmatiska nätverket. Så när den här signalsekvensen har tillverkats i ribosomen så avstannar translationen och ribosomen söker upp en receptor. Och när den väl sitter där så skickas proteinet in i ER. Och där kan det sedan modifieras. Till exempel klippas till. Signalsekvensen klipps av, det kan klippas till på andra sätt, det kan väckas på olika sätt. Och sen går det vidare till Golgi-apparatens sissida och där väckas det kanske ytterligare, alternativt klipps till eller sätts dit extra delar. Och sen så går det igenom till transsidan och vidare. Det finns en jättebra animation som man kan titta på för att se hur proteinerna rör sig. Den rekommenderar jag.